Million Park. Million Park. Million Down. Close. Vill inte röra sig. Jag har blivit stående här hela tiden när du har åkt. Varför du vill åka själv med den här hissen? För att du åkte själv. Men det vill inte du tycks. Jag ska ha två år och slippa hit. Jag tänkte demonstrera hur man öppnar den här dörren bara sådär. No, check this out. Cross this door, cause it not to open. Det är stora maskiner på de här. Det är skakten.
Ska du välja när jag säger så? Välj då på trean. Nej, jag avslutar här.